Tess. Bra. Tess. Bra. Vink. Bra. Vink. Bra. Vink. Bra, duktig. Så ja. Poäng. Vink. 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 Bra, duktig. Duktig. Oj. Så, bra. Oops. Bra, duktig. Duktig. Kom. Bra. Så, jag går upp. Bra, så. Duktig. Kanoner. Bra. Kick. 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 Bra, duktig. Duktig. Och bak. Oj, bak. Bak. Bra, duktig. Duktig du är. Oj. Jättebra. Så, kom ner. Kom ner. Kör. Slut. Så. Bra, duktig. Så går du. Så, bra. Duktig. Bra. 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 Sen går vi upp här. Bra. Så är det. Kan du stänga av? Jo, okej. Så är det. Klara. Ah, duktig.